Vad här, när han sitter kvar. Skyddsplasten alltså, lite dumt. Den borde inte olagligt att slita bort. Varför har du inte en hydraulisk kona här med MC-serien? Varför har du inte en DV? Andra gånger. Funkar inte här. Vad är ungdomar? Jag ser inte ungdomarna någonstans i det här tåget. Jag har satt i Hässelby-tåget. Hässelby. Men det var inte den här tåget de satt i, som togs ur trafik. Ja, men... Jag ska snacka om.